Livet är allt skönt ibland. När man inte ser någon lycka i det mörker som livet stundtals är. Med alla krig och alla konflikter. Kan det vara skönt att få gå ut med den lilla krabaten? Alltid lika glad, alltid lika nyfiken. Han är min ögonsten. Han ger mig ett tomrum där jag får chansen att bara få andas ut, ta det lugnt och vara mig själv. Det är något som har besvärat mig med honom dock. Liksom jag så åldras även han. Det gäller hans behov av den grövre sorten. Nog för att det tillhör vardagen. Men hans behov av att, ja, rent ut sagt, bajsa beklämmer mig något. Det sker under omständigheter som är så oroväckande för mig och jag funderar helt ärligt på om man borde ta till vissa åtgärder. Nog för att stackaren inte kan hålla sig, men jag börjar bli orolig. Det, och nej, inte nu igen. Pinsamt.